Hej, god morgon. Okej, så nu har jag alltså kommit till Kinnekulle. Jag var här för 2 år sedan och jagade. Jag känner igen mig lite grann nu när vi var på vägen hit och vi såg en hel del dovhjortar. Och jag kommer att jaga med 3 nya ansikten och en utav dem är alltså Rasmus Boström. Han är ju lite mer van vid predatorsjakt. Och jag är inte det. Jag har varken jagat björn eller lodjur. Och det är ju han något av ett proffs utav. Så det ska bli kul att få jaga med honom. Han är inte lika van att jaga dovhjort. Han har gjort det. Men ja, vi ska se lite hur det går idag. Tanken är att vi ska pyrscha. Och vi är i... Vad var vi nu igen? Vad hette Hällekist? Hällekist. Idag där vi är så är vi alltså på Hällekist sätteri. Och det är väldigt, väldigt fint här. Vi börjar tidigt denna morgon och jag är lite småpirrig. Men det är jag alltid inför jakterna. Nu har vi pratat om det här. Välkommen till ett nytt avsnitt. Nu jagar vi dov. Och hur känner du för att jaga dovhjort med mig? Det ska bli kul. Ska det bli det? Ja, vad fan. Det är ja, kul. Ja. Du är ju van vid björn och lodjur och ja, allt annat. Ja, men alltså det är ju rätt häftigt att testa det här. Ja, det är klart det. Jag ser faktiskt fram emot att få jaga jättemycket med dig. Ja, ja, det är samma. Ja. Det ska bli svinkul. Välkomna, Rasmus och Madeleine till Hällekist. Ska vi jaga lite dov idag. Vi skjuter i första hand kalv. Och hittar vi ingen kalv så kan vi skjuta en hind också. Kulfång, absolut viktigaste. Och vi skjuter mitt i bogen, ja. Så jag är nöjd. Vi har sydvästlig vind på 5-6 sekundmeter som kommer att hjälpa oss, tror jag. Och vi har ganska mycket mark att röra oss på också, verkar det som. Vi har ungefär 1000 hektar att röra oss på, så vi har 3 olika områden. Det är du, Rasmus. Ja, alldeles lagom. Ja, det är ju stort här nere, när man ser hur mycket hjort det finns. Ja, ja, exakt. Spännande. Så det är kalv och eventuellt då? Ja, vi fokuserar på kalvarna. Ja. Kul. Nej, men då... Då drar vi iväg. Då drar vi. Fint. Vi har ju som sagt vår 4:e man med oss. Som heter Erik, som står alltså bakom kameran och är med oss idag. Tack Erik. Vi får funna lite för långt bort för att kunna komma åt dem med ett bra skott. Så jag vill kunna se mitt kulfång ordentligt. Det är lite för mycket träd och lite för mycket grenar i vägen. Jag ska försöka att komma lite närmare. Mm.
hade de i mitt sikte. Och sen så har de känt en doft eller någonting. Vi har stött dem. Vi kom relativt nära ändå måste jag säga. Men inte tillräckligt nära. Det är det här som är det svåra. De verkligen kunna komma nära. Men vi fortsätter. Nu får vi se vad Rasmus och de andra på vägen. Jag bad dem att stanna en bit bort. Du jobbar ju då här på marken en del och så säljer ni det för. Ja. Om man vill köpa en pyrschack, hur ser den dagen ut för de som kanske är nyfikna eller intresserade av att komma iväg på en pyrschack? Ja, men den ser ut som vi gör idag. Då börjar man med morgonvak, kanske en och en halv timme när ljuset kommer. Ja. Sitter man i torn och förhoppningsvis kommer det några djur där. Mm. Och sen så bryter vi, då brukar det bli kaffesmörgås. Och sen så gör vi som vi gör nu, smyger omkring. Då brukar jag börja att jag smyger med en och en sitter på pass i det området till smyger. Och sen så äter vi lunch någonstans i skogen. Ja. Nu följer vi båda med dig på pyrschack. Men överlag bara att man kan också, om man vill då bara smyga med en, då kan den andra ändå sitta och kanske vaka eller sitta på pass. Ja, då sitter den på pass. Ja. Det kan ju hända att vi stöter djur som går ifrån oss och som går ut på där den som sitter på pass. Ja, exakt. Precis. Ja. Och sen byter man så hela dagen och förhoppningsvis så får man skjuta något. För det hoppas vi verkligen. Och, man hinner kanske 5-6 områden och så avslutar vi med kvällsvak sista en och en halv timmen innan solen går ner. Vad är en vakjakt? Det är alltså på morgonen och eftermiddagen eller när solen går ner. Då sitter vi på ett torn på något fält eller under en ängsmark eller någonting och hoppas att de ska komma ut och checka det sista. Antingen på morgonen när de ska ut och checka frukost eller kvällsmat. Ja. Vi har redan sett dov nu här. Så att lyckan, det känns som att jag får inte stå ut den i förväg. Jag ska jobba på det. Men i alla fall, jag är lite exalterad och lite för taggad för att bara bege mig ut nu. För jag älskar ju det här med pyrsch. Det är en favoritjakt till mig som står mig väldigt nära hjärtat. Så att vara ute en sån här dag, det känns väldigt bra. Så att nu beger vi oss ut igen. Den där tog jättebra. Så du sa. Det har ändå kallt. Nu ska vi bara ta och lugna pulsen lite. Vi fokuserade rätt länge. Och verkligen så här,
okej, de står rätt tätt. Vi måste vänta så att inte vi har någon bakom kalven. Och sen så även det här som du sa, splitter, det kan ske. Och då kan vi träffa någon annan. Så att vi tog det lugnt och samlade oss. Och sen så fick jag alltså ett tillfälle att kunna ta en dovkalv. Kolla här. Här har min kula tagit. Där kom den ut och så ser vi massa blod här. Då är det bara att vi egentligen följer att det är väldigt mycket blod. Kolla här, ser man att den har liksom slagit i, om man säger så. Den har så sprungit upp från här, så vi bara följt blodspåren och sen så har den då kanske... Ja, alltså det går ju rätt fort om skottet sitter bra. Jag tycker att kalvar överlag, de är så fina. De är så söta. Det är en perfekt storlek, så att den ska vi verkligen ta tillvara på. Tack, Madeleine. Tack snälla. Ja, fick jag en kalv. En fin kalv. Den rätta storleken också. Ja, en riktigt liten kalv. Ja, det var det. Vad kul hörni, nu förhoppningsvis, vi ska ju ta och kanske ta lite lunch nu och sen så ska vi ta och pusha vidare då Rasmus. Hoppas att du också får skjuta Rasmus. Ja, det hoppas jag också. Ja, det vore kul. Och jag med. Och du med. Vad är det vi ska få äta? Det är en gryta på dovhjort, fransyska, rulle och hjärta. Oh, och wow! Oliver, tomat. Vilken lyx! Så är det här. Ah, vad skönt att jag fick i alla fall skjuta då innan lunch. Ja, det förstår jag. Ah. Ja, nej, men... Nu kan vi fokusera på dig också. Så ja. Så du får jaktlycka. Men berätta, så här, de som undrar... Du är ju liksom en björnjägare. Jag är klövviltsjägare skulle jag säga. Jag gillar klövvilt. Ja. Och du gillar predatorsjakt och klor och lite mer... Åh gud, tackar. Ja. Lite mer klor och sylvassa tänder tänkte jag säga. Ja, snarare. Är det därför du jagar med mig? Ja. Nu förstår jag. Rovdjur överhuvudtaget. Ja. Så... Ja. Nej, jag kommer från Värmland från början. Okej. Okay. Det är inga björnar utan jag flyttade upp till Älvdalen för drygt 30 år sedan. Sen har jag bott där. Okej. Okay. Och trivs bra. Ja, jag trivs så bra så att jag stannar kvar där. Eller ja, inte. Nu är du rätt i. Det... Jag är ju nyfiken för att jag själv aldrig har jagat björn. Men jag ska ju göra det förhoppningsvis nästa säsong. Man vet aldrig, kul. Kanske vi jagar björn då tillsammans. Vi får se. Ja, men det är inte omöjligt. Eller hur? Nej, men man letar väl utmaningar i jakten, tror jag. Det tror jag. Så snöar man in på saker och ting som man tycker är intressant. Och i mitt fall var det ju... Jag började ju inte med björnjakt, utan det började ju med alla... Egentligen började ju med duvor. Men då var det en konservator som bor i Värmland som jag följde med. Mm. Så jag gick som lärling hos honom när jag var typ 13-14 och sådär. Ja. Och han skötte jakten på gården där jag bodde då. Mm. Så följde jag med han och han gillade mycket andjakt och duvor och sånt här. Så det var mycket då. Men så sköt jag första minken, kommer jag ihåg. Och... Då kommer jag ihåg han. Det var häftigt. Det var i augusti, jag stod på duvpasset så kom det en mink simmande och jag sköt den. Och han som var konservator då var ju skitarg eftersom det var sommarpäls på den där. Nej men! Så... Du måste ju ätit mycket björn då. Ja. Inte så mycket. Man kan lätt bli bränd på att äta för mycket av den. Liksom. Det är ju en speciell söt smak. Och sen ska man ha klart för sig att det kan ju ta smak av vad björnen äter. Så, ja, det är så. Skjuter man en 3-årig bärbjörn så är det ju perfekt. Och kanske man skjuter en 15-årig kadaverbjörn då. Som inte alls luktar någon kul. Det är ju mera surströmming. Liksom. Det tar ju smak. Det gör ju väldigt stor skillnad. Ja, normalt är det ju kadaverbjörnarna som säljs så. Bärbjörnarna man behåller. Det är de. Nu vet ni att det är så det går till.
här är det faktiskt. Vi måste börja avrunda våran pyrschjakt. Men nu ligger vi här på ett berg mitt på en åker faktiskt. Och kollar in en herrklubb som vi faktiskt bara sitter och kollar på. Vi får ju inte skjuta några dovhjortar. Utan det är ju faktiskt bara dovkalv. Så att nu bara njuter vi egentligen den sista stunden som vi har. Men jag bara tittar på dem när de står där ute på åken. Men Rasmus, vi har haft en ganska bra dag. Ja, så bra som helst. Ja, jag är en perfekt avslutning. Ja, men det är det ju. Och nu så ska vi ta och bege oss tillbaka till sätteriet där vi började faktiskt och ha en liten vildparad för den kalven som jag fick skjuta. Vi ska vara här i någon minut till bara för att det är ganska härligt att vara här ute. Har du sett den som är jättestora? Vilken skuffel det är. Ja, den är riktigt fin. Den är riktigt vacker alltså. Någonting som jag faktiskt fått en ganska hög förfrågan på, vilket jag blir väldigt glad över. Jag blir glad över alla frågor jag får och jag svarar så gott jag kan. Men det är just den bilen jag kör. Det här är alltså en Hilux Hunting Edition som jag kör runt i. Och som ni hör på namnet så är det ju en jaktbil. Och jag jagar ju väldigt mycket, så jag behöver en bra bil som jag kan ta mig fram både på sådana här vanliga vägar men också i terräng. Och mycket packning har jag och det får jag plats med och sen att jag kan använda det just inom jakten. Jag tänkte faktiskt gå igenom bilen då vi gör en liten throwback till när jag hämtade den här bilen. Det här är alltså innan jul blir det, för jag har haft den nu under hela säsongen som har varit. Det tänkte jag att ni ska få se nu. Det du ser framför dig här nu, det är en Toyota Hilux Edition, en 2,8 liters diesel, utförandet Invincible, men utrustad som en Hunter Edition. Den är speciellt framtagen för att passa jägare. Så den är utrustad med easy up and down, så det är lätt att fälla ner. Det är bara att släppa den. Den är också utrustad med en tätning som är förstärkt så att inte man får in vatten eller så mycket damm. Så den är också utrustad med en lastsläde. Den förenklar i- och urlastning och är det så att man ska köra vilt på den så kan man enkelt plocka bort en gummimatta. Då har man en slitstark aluminiumduk. Någonting som ofta då man behöver som jägare när man är ute i skogen, det är dels att man behöver ha en ordentlig arbetsbelysning bakom bilen som man kan antingen ha på konstant eller när man backar. Det styr man in med knappar in i kupén. Och vad är det här om man får fråga? Det här är vindavvisare som också hjälper dig att kunna ha, om du till exempel tar en hund eller något i bilen så kan du ha rutan öppen lite grann. Samtidigt som du har varit ute och jagat och det har varit blött eller snöigt så kan du fortfarande få ventilation i bilen utan att få in vatten i den. Toyota Hiluxen är ju en från per default, en tvåhjulsdriven bil. Men man kan ju också ställa om från tvåhjulsdrivet till fyrhjulsdrivet. Och du har en hög fyrhjulsdrift och sen har man även låg fyrhjulsdrift. Och sen så är den ju automatväxlad. Precis. Och den är ju också... Det här är också en detalj som man kan tycka liksom är bara en detalj. Ja. Men den hindrar faktiskt grus och annat att slipa motorhuven. Mm. Så det är ett huvudskydd. Som i det här fallet då är mattlackat också. Du pratar ju på att du är ute och kör off-road. Ja. Ja. Och då kan det vara stenar och stubbar och så vidare som är vägen. Så att... Det den här bilen är utrustad med, det är ett underkörningsskydd, en hasplåt som är ordentligt kraftig. Den är också utrustad med där borta ser man en liten röd, någonting som kallas för recovery point. Den tål en belastning på 8 ton, så skulle du köra fast någonstans och behöver få hjälp att bli lossdragen så är det inga problem. Och om man då vill köpa en sån här bil, eller är intresserad? Ja, det bästa är att ta kontakt med en Toyota återförsäljare som vi har runt om i landet. De har information om de här bilarna och bilarna byggs alltså på beställning. Det finns ju två utföranden, antingen med ett flaklock som du kommer att åka nu, just det. Eller med en kåpa. Så det är alltså den här Toyota Hilux Hunter Edition som man ska fråga om man är intresserad och kanske är jägare själv eller kanske något annat, bor på landet.
Jag är så nöjd och jag har lärt mig lite mer förhoppningsvis om bilar. Får vi märka. Annars ringer jag dig och frågar, vad är den här knappen? Det får du gärna göra. Ja, det är bra. Det är bra. Hör ni vilken dag vi har haft. Jag är jätteglad och jag är jättetacksam att jag har fått komma och jaga med. Tack. Tack. Och jag menar, och vi har fått jaga tillsammans. Ja, det kanske blir igen. Ja, det gör det nog. Ja, som sagt, vi får se om det blir lite björnjakt till nästa säsong. Men idag så vill vi bara njuta av den här dagen som har varit. Jag har fått skjuta en dovkalv, vilket glädjer mig massor. Vi har haft en underbar dag, vi har ätit gott. Och det är ju lite nya ansikten för oss alla. Vi har ju inte träffats än innan. Nej. Så tack Fredrik, tack Erik och tack Rasmus. Ja, tack själv. Var det en bra dag? Det har varit en jättebra dag, jag är supernöjd. Och är det så att ni också vill uppleva samma jakt som jag och Rasmus har fått göra idag, så är det bara då att egentligen höra av sig till dig Fredrik. Ja. Jag kommer att skriva här nedanför i beskrivningen kontaktuppgifter till Fredrik. Och ni kan ju även skriva till honom på Instagram, vilket är livsnjutan.fredrik. Ja, men underbart, livsnjutan.fredrik. Och tack för att ni har kollat på det här avsnittet. Glöm nu inte att prenumerera och glöm inte att följa med på sociala medier. Och så kan ni även kika in Rasmus här också. Som sagt, du jagar ju rätt mycket. Rovdjur. Ja, rovdjur om ni är intresserade av det. Vi ses i nästa avsnitt. Tack snälla för att ni har kollat. Hej då! Hej då! Hej då!